Nej men kära hjärtanes, vad trevligt. Välkomna hit. Nu har det blivit dags för lite fredagsmys igen. Det var glatt. Jag heter Peter Bengtsson, som ni vet. Och jag ger er Maggan Ek. Här kommer jag med kräftorna. Det här är ju oskräftigt. Ja, visst, förstår ni. Det här var inte bra, det är ju... Var det inte bra? Nej, det ser inte oskräftigt ut. Nej, det ser bra ut. Jag kommer med kräftor här ju. Ja, det var nog bara... Vi sänder på ett lite annat sätt idag, men... Jaså, varför det? Det blir nog bra. Det blir nog bra. Varför sänder vi på ett annat sätt idag? Ja, men för att vår vanliga sändningsutrustning gör en annan sändning samtidigt. Ja, just det. Det är ju den här, vad heter det? Näringslivsgala, jag i Halmstad från Dramatologen. Det ser fin nog ut där, det är kanon. Så nu så får vi köra på lite annan utrustning, men det ska gå bra ändå tror jag, Peter. Jajamän! Alltså, du tar ner julpyntet? Ja, du syns ju inte annars. Du hamnar ju bakom. Men jag kommer ju stå här. Jag hänger julpyntet här så länge. Häng upp det där sen igen, men jag hänger här så länge bara. Ja. Så, pyntet ner, pyntet upp. Ja, men, ner. Så det inte kommer i vägen för nej, dig. Nej, jag förstår. Hej mina vänner, hur mår ni där ute? Har ni det bra? Är knivarna slipade? Löken hackade? Är ni vad händer? Kniven i högsta hugg, säger vad händer? Japp. Yep. Låter farligt. God kväll alla, säger Håkan. Ja, hej allihop. Hallå! Skål, nu kör vi, säger jag. God fred alla. Bubblet upphällt och skåna är på. Välkomna alla vänner. God kväll. Mm. Hej på er, säger Maria Tidholm. Hej allihop. Hej. Ja, Peter, det är ju du som nu står för kvällens... Ja, men är det spännande för idag så vet jag ju liksom lite hur det ska gå till i alla fall. Ja, idag är det du som håller i... totalt famla i mörkret. Taktpinnen. Ja. När jag håller i taktpinnen så börjar jag med att skära upp lök. Ja. Det tycker jag är en jättebra... Vad är det vi ska göra idag? Vi ska göra risotto. Och då så brukar det bli så när vi ska göra risotto att vi gör någon slags svamprisotto. Ja. Men för att höja insatsen lite... Så ska vi inte göra det. Ska vi inte det, utan vi ska göra rimmad torsk, rygg. Ja. Som jag har rimmat nu en liten stund. Ja, i saltvatten. Mm. Ja. Någon slags fiskrisotto, hummerfondsfisk. Nej, men vänta, ska fisken vara i risotton? Nej. Jag tror inte det. Jag tycker det är synd på sånt. Ja, exakt. Den kan man ju steka vid sidan om och ha. Liksom. Det känns ju jättesynd. Så därför så gör vi bara risotton lite fiskig. Liksom. Ja, just det. Och så steker vi torsken och... Anneli, hon har redan ätit, men hon ser liksom fram emot sändningen ändå. Så hon sitter tillbaka lutad, mätt och glad och tittar på det här. Det kan... Du, vi skulle ju plockat upp svamp. Det har vi inte gjort. Vi skulle inte ha svamp, sa du. Ja, vi kunde steka lite svamp bredvid, tänkte vi väl. För att det är ju alltid... Idag står vi män i köket, vi som inte behöver laddas. Just det. Just det. Apropå morgonens övningar. Vad kokar ångarna med ikväll? Själv picklar jag korv. Nämen! Jaha, jag ska laga potatisgratäng, säger Håkan. Vad gott. Jajamän. Ja, men så det ska bli liksom en... Jossan, hon frågar om du gjorde risotto i 7:30 hos mig. Ja, det gjorde jag. Då gjorde jag svamprisotto. Risotto. Ja. Och, Jag tror jag tar lite torkad svamp och blöter upp den. Ja, gör det. Det kommer bli alldeles utmärkt, vet du. Det är väl jätte... Alltså, lite... Det goda med risotto är ju dess krämighet och härlighet och sånt. Ja. Det lite tråkiga är ju att det kan ju... Att det blir väldigt mycket som är mjukt, liksom. Ja, men det ska det är gott med lite krisp. Ja, just det. Men du, det var väl så att vi var ju utomlands och du var så himla sugen på att få äta risotto när var i Nis, va? Eller nej, något sånt där. Ja, Rom var vi. Rom var vi, just det. Och du bara, här kan de laga risotto, vet du. Ja. Hur gick det, tycker du? Alltså, det var som att italienarna inte har fattat sin egen idé riktigt, tyckte jag. De kunde inte. Det var inte, alltså... Det var mer så här en slags paella. Det var ris och så var det en massa olika... Stekt ris med lite grejer i sådär. Inte allt den här krämighetsgrejen som... Alltså jag tror hela prylen med risotto i Sverige är väl att vi har börjat sälja det här Arvor-burio-riset. Ja, just det. Eller cannellone... Vad heter det? Nu tog jag en massa såna här goa, torkade trattkantareller som jag har plockat i år och torkat. Härligt. För nu är det för sent att plocka svamp, för nu är det liksom... Nu är det nog fan över. Ja, eller? Jag tror det är över nu, faktiskt. Men vi har... Som har varit i svampskogen, nu är det ingen som har kollat kommentaren här, så nu har vi ju liksom, nu ligger vi efter direkt här. Ja, men det kan jag göra. Ja. Det kan du. En liten vitlyftsklyfta kan man nog ha i, va? Du, det här är ditt recept, Peter, så att jag lägger mig inte så mycket i det faktiskt nu. Nej.
Nu har jag lagt svamp i blöt här. För att de ska dra åt sig. Det kanske man ska göra lite tidigare om jag hade tänkt på det. Ja, men jag uppfattade, vi steker den om en halvtimme. Jag uppfattade dig som att vi inte skulle ha svamp idag. Så att, ja, men det var för att jag tyckte att du sa svamprisotto så många gånger. Så då försökte jag säga nej, vi gör något. Ingen missan plats, jo då. Både och. Jossan, hon säger att hon har ätit svart ris på Sardinien. Risotto med svart ris. Ja. God kväll, Vivi. Ja, det vi åt... Ja, det var bläck, tror jag. Ja, det var någon slags bläckfiskgrej. Men det var liksom helt okej. Okay. Men det var inte alls det där minst som man tre timmar behöver den ligga i blöt, tycker jag. För den ska bli riktigt bra, säger jag, Håkan. Nu har vi inte tid med det. Och vi har ingen redaktion som har gjort innan. Nej, men vi har ju frysvamp. Men då måste vi liksom... Ja, nej, men då måste vi... Nej, men ja, vi kollar på det här nu. Det är här vi, hackar vi en lök till den svampen. Vi får skylla oss själva. Ja, det kommer gå fint. Vill du ha, ska hacka en lök till svampen? Det är ändå gott. Finns det sämre restauranger i Italien också? Absolut. Jo, men exakt. Vi... Jo, det som är grejen är, jag har två risottoupplevelser som är starka. Första gången jag åt det någonsin var en kantarellrisotto hemma hos Kristina Digman. Alltså, som är en riktig rackare på att laga mat. Ja. Och det var så jävla gott, tyckte jag. Jättesmakigt. Och det var väl liksom bara kantarell och parmesan, tänker jag mig, på något sätt. Och den där krämigheten. Jag var helt knockad över liksom vilken kulinarisk upplevelse det var. Ja, ja. Och en annan gång var när du och jag för liksom 15 år sedan var på en fiskrestaurang. Och då fick man, var det en mellanservering där man fick en fiskrisotto då, kanske. Eller skaldjursrisotto. Ja. Det var en fiskrestaurang i alla fall. Och det var liksom bara en liten skål med, och det var också otroligt gott. Ja. Krämig, den... ganska lös och lite al dente som Eva. Ja, exakt. Var den väl där, va? Där du åt den. Ja. Liksom för att det man vill akta sig för är ju den där risgrynsgrötigheten. Ja. Som ju ändå ligger... Alltså den associationen ligger ju inte helt långt bort, så att säga. Ja. Och den, jag tänker att det är den fiskrisotto som vi ska försöka återuppfinna då, all den hummerfonds... Ja, för nu tycker de här liksom svettar löken och på med pannorna nu. Pannan på sig, Jack. Du vet, du har ju Jack med dig här nu. Han har ju missanplatsat och han har ju liksom, han ligger ju steget före såklart. Nu kör vi. Där är lite lök till svampen sen. Okej, nu är vi här. Okej, nu börjar vi gråta. Nu börjar vi på allvar. Vad dricker vi? Vi dricker väl... Alltså egentligen så till det här så skulle man väl säga, kanske till maten sen att man dricker lite mousserande eller sådär. Men vi tar väl lite rödvin här, va? Valpolicella Ripasso. Jag tror... Till kocken här nu. Jag tycker Kerstin verkade dricka bubbel. Och det kändes ju rätt. Med det kändes rätt. Men jag vet inte, jag tycker bubbel är roligare som idé än att dricka. Ja, det, faktiskt. Varför tycker du det? Nej, jag vet inte. Skål alla härliga människor här ute i stugorna. Fan, vad trevligt. Nu kör vi igång med risotton. Okej. Okay. Magan Ek. Ja. Ja, berätta absolut. Om ett par skor. Berätta om ett par skor. Ja. Tofflor, säger jag. Viktigt med vin och smakrik buljong, säger Eva. Just det. För att... Hej alla med eller utan skor, säger Ingrid Olin. För att det ska bli risotto då så är det ju det där riset. Och så ska man liksom fyller man på med buljong. Så den har man bredvid här. Den är varm och det så håller man på. Jo, jag kan berätta om ett par skor. Jag kan berätta att jag har varit inte i Melda Marcos har jag inte varit. Men jag har i min dag haft ofantligt många par skor faktiskt. Aha. Ja, det har varit ja, det Det har varit både den ena och den andra skon. Ja, alltså under en rätt så lång tid i mitt liv så gick jag och jag hade mest högklackade skor helt enkelt, va? Och det var ju helt sjukt varför jag skulle ha det. Det är svårt att tänka. Ja, alltså på sommaren har jag ju alltid sandaler. Jag vill gärna börja med sandaler så där i april, va? Mm. Och sen så går jag i sandaler då fram till, alltså nu för tiden. Från oktober liksom, eller ja, om det är varmt ute så länge som möjligt då. Ja. För att fötterna ska kunna andas. Men då var det ju högklackade skor. Och det var ju liksom den ena incidenten efter den andra. Man gick över torget, det var kullersten. Och så fastnade man med klackarna. I skorna stod kvar, man själv gick vidare. Och fötterna blev ju så småningom liksom trekantiga så här då. För att man klämde ju in foten i väldigt så, liksom snäva skor. Och hälsenorna blev därefter också då. Va?
Men jag var ju en jäkel på att gå i högklackade skor, det kan jag tala om för er. Jag gick väldigt snyggt i högklackade skor. Ett sådär stolpa fram som man ser en del komma med högklackade skor. Då tänker jag, ha inte det. Det måste man öva hemma innan man går ut med dem. Men som jag också har berättat för innan tror jag, så när jag skulle röntga min fot en gång, så sa det här lilla trevliga, det var en kille då som var röntgenbiträde som blev helt sådär, det är ju brutna tår här. Och då sa ju hon, den kvinnliga röntgenläkaren, att det har jag också, jag dansar ballett. Det är ingenting att bli upprörd över. Och det var ju mycket typ, så när man var ute på natten och sent och kom hem och tog av skorna, så fick man ju gå runt och liksom försöka leda upp fötterna igen. Och då förmodligen någon gång hade det tån gått av helt enkelt. Ja. Så att det var ju ingenting som jag vill, som jag vill rekommendera. Ja, fy fan, det låter ju fruktansvärt. Smöret i pannan i med löken nu, säger jag, Jack. Ja, nu var ju löken redan i. Nu är smöret i pannan. Ja, svettar den. Ja. Ska vi se, Håkan, han går barfota. Ja, det är ju nästan samma. Jag brukar ju aldrig ha strumpor i sandaler heller. Gullbritt, min första härliga sko, min är OP-stövlarna i svartvit plast. Ja, 60-talets optical art-mode. Inte precis bekväma, men bryr sig om det när man är 16 år och bor strax utanför London. Såklart! Alltså var det såna där, det svartvita då, uppmodet, absolut. Men var det såna där, man hade såna krappstövlar, Gullbritt. Såna där som slöt an kring benet och var väldigt tunt material. Så var det liksom en sko nere och så var, jag vet inte, för att jag hade också ett par sådana liksom, eller sådana kängor, sådana höga som slutade under knät fast i tunnare material och snörda. Oerhört snygga måste jag säga faktiskt. Skål Leif Fryle. Skål. Har aldrig ägt mer än 5 par, säger Håkan samtidigt. Där ligger du lä, Håkan, för du vet, här snackar vi om 55, 65 par, va? För du har också varit en begagnad tjej, så att säga. Jag kan säga, jag gick genom isen i Dalsland med högklackat efter nyårsfesten. Okej, Jack. Ja, det låter som en jävla skiva, ja, helt enkelt. Ja, samma här, har aldrig haft, nu ska vi se här, Maria Tidon. Kommer att tänka på platåskor. Ja, det kan man tänka på. Det har jag haft också rätt många. Ramlat, slagit mig. Och har alltid haft och har fortfarande högklackat, säger Vivi. Ja. Nu ska vi se här. Kerstin, hon säger, på 80-talet gick vi alltid i högklackat. Men det var inte jättehöga klackar. Det var liksom, det var, nu ska vi se här. Men det har gjort att jag också är bra på att gå i högklackat. Men nu kör jag inte lika smala klackar. För det mesta går jag i platta skor. Jag tänker att det är ju en jävla skill, men det är ju... Det som är vi masserar dina fötter när vi var små, säger Lotta. Ja, det är min dotter alltså. Hej, nu är jag sen. Johan Engman, välkommen. Hej Johan Engman. Jag säger bara, Graningekängor, outslitliga, när jag tränade hundar i Brukshundsklubben, säger Eva Skog. Ja, maskerad. Helt rätt, Maggan. Men de fanns i bootsform också, lite vida. Wow, snyggt ju, Gullbritt. Alltså... Det här, när jag hade så många skor så kanske ni tror så att jag la hela min lön på att gå och köpa skor. Det är inte sant, va? För att jag var mycket inne på att måla skor på liksom, när jag hade som flest skor. För men att, vad säger du? Skulle du måla på jo, något men inte... ja. Men då fanns det också ofta second hand att köpa såna här systerskor, om ni kommer ihåg det. Mm-hmm. Alltså en rätt så nätt sko fast med snörning och en liten klack. Och... det hade jag ofta i alla olika slags färger, så tomatröda och så kunde man ha något rött skärp och så var det sådär. Känner man sig det är något gott för oss, tror du inte det? Jo, om det ska vara en skaldjursrisotto så är det ju bra med det. Ja, men tror du, ska jag ha i den i fonden kanske, så får den komma till pö om pö här. Ja, det vet inte jag. Det här måste du nog, där hällde du i sådana vin, va? Ja. Matlagningsvin, vitt ska jag i där. Ja. Har du inte lite hög värme? Ja, men jag tror att man ska ha, alltså... För att det här ska liksom bli något så ska jag man vet i högvärme nog kanon. Liksom. Nu har de blivit lite blanka i skorna här. De är liksom lite semistekta på något Ingen sätt. Ingrid säger, köpte skog i Helsingör för cirka 30 år sedan. Första paret jag provade satt så bra att mina gamla fick jag en kasse. Har de fortfarande? Ja. Solerna är nästan som nya. Lite svart skokräm någon gång bara. Här är så många nu så att... Tänker du inte med, Magan Ek? Så är hela skon som nya. Betalar nu 300 kronor. Ett bra köp eller absolut
Låt löken jobba, stressa inte den, säger Jack till dig nu. Aha. Älskar skor, säger han inte, har alltid haft för många. Förr var det stilettklackar när jag bodde i Hamburg. Nu är det andra skor, kängor som gäller. Får man ramla rakt in? Min grej är ju Clarks ökenkängor. Tre par just nu. Mm. Tuffa skor, Johan. Håller med dig. Snygga. Ökenkängor gillar jag också. Ja. Jag har tyckt att det har varit ganska svårt med skor att hitta. Liksom. Ett tag var jag inne på att man skulle ha sådana get the grip med stålhätta. Det kändes ju kanon. Förutom att de blir så jävla kalla hela tiden. Det är ju liksom världens vidrigaste. Men hala, alltså de är ju kalla, ja, men alltså då kan jag säga att jag hade ju såna här näbbskor, va? Mm. Alltså såna här som kommer uppifrån lite sameslöjd på något sätt. Det var ju så näbb på. Ja. Och så var det liksom olika. Det här var ju på 70-talet vi pratar nu. Då var det en annan slags skomode. Ja. Och då hade man ju dem. Och då så varje vecka eller sådär så tog man sina näbbskor och sen så fettade man in dem i sån fiskasmörja, va? Så att de skulle vara vattenfrånstötande. Men de var ju väldigt tunna. Men vad som var fint med dem, det var att man hade raggsockar i. Snygga, hemstickade raggsockar som man då kunde vika ner. Och man var proggare då. Som jag var. Anorak, näbbskor, vekade eller stickade strumpor, ja, men i snygga färger. Det kan du vara förberedd på att vara utomhus. Alltså liksom... en sån anorak med såna kamelbjällror i, så det skulle klinga lite när man gick. Och det var min pappas gamla anorak från försvaret. Alltså när han hade gjort rekryt. En sån vit som han hade när det var snö. Aha. Japp. Tänker du lite här för det kanske... Ja, det ska låta den jobba liksom lite. Stormkoka. Nu ska vi se. Håkan säger, förr så slet han ut ett par... grunge kängor var femte år. Oj. Det var hård i sulan då. Just det. Kan inte gå i platta sulor, behöver klackar. Ja, men det är ju så liksom när man har gått mycket i högklackat så är det svårt att gå ner till platta. Men jag har ju tränat mig på det med. Jag kan inte gå, inte, alltså jag skulle aldrig då få för mig att gå i såna höga skor. Igen. Oavsett, det spelar ingen roll vad jag ska hända, så hade jag inte. Snygga herrskor i mindre storlek. Snyggt putsade. För putsa skorna måste man göra, Peter. Det avslöjar mannen när man inte sköter sina skor. Ja. Titta på dina skor, andra gör det, sa man alltid förr. Då kunde man se vad det var, ja, för slags människa man hade att göra med. Ja, det har ju en några väldigt roliga skor som vi köpte en gång. Det var en slags, vi var i Polen, du och jag. Och så köpte vi myggjagare på något torg där som jag... Alltså någon slags skinnsko, lite fejkiga sådär. Alltså vi gillade ju mycket Leningrad Cowboys, som ni vet om, med den här håret och med de här jättelånga myggjagarna. Så jag försökte vara lite Leningrad Cowboys till vardags så. Men de har putsade skor. Ja, absolut ju. Och det är mycket målade skor. Skoblanka kunde man köpa väldigt mycket i Polen och Ryssland. Mm. Alltså, verkligen, jättebra också. Jo, men, och jag hade också dem till vardags ganska mycket, rätt många år där ett tag. Både polska och ryska. Liksom, ja, du köpte på lite sådana marknader, ja, på gatan. Det var ju väldigt kul. Men det var ju också väldigt, för jag jobbar ju också då som teatertekniker ibland. Och det är ju liksom... Det är inte många i det skråt som jobbar med myggjagare på stegar och sånt. Nej, det går inte. Ja, det går. Man ska ha stålhättade skor som är bra. Eller väldigt lång. Liksom. Nej, det är fel. Har du egen buljong, frågar Jack. Nej, inte idag. Det är liksom köpe och köpe, så att säga. Men det hade ju varit intressant. För vi har liksom fixat några räkor och kräftor också, för vi tänkte, ja, att det kan man, man ha till liksom. Ja. Man skulle, kan man göra en snabb buljong? Alltså, det frågar inte mig, det får du fråga rätt ut. Ja, men, för skulle man inte kunna tänkt sig om man liksom bara på ett lite avslappnat sätt skala lite räkor och kräftor, om man ändå skulle ha dem liksom. Och att man kunde... Man kan inte ha för många skor, säger Eva Norén. Lena David, hon säger, hade 200 klackarskor när jag var yngre. En kille retade mig. För det, jag retade för hans whisky-samling. Nu går riset i, säger Jack. Han håller det uppdaterade. Så ni battlar lite med den här grejen nu. Sådär, va? Jag vill ställa en fråga om fisk då. För att jag tänker att när man håller på med liksom kött och svamp så fördjupas ju smakerna mycket av att man bara håller på och kokar länge. Och blir det bäst av att man liksom matar på här? Ska du inte lägga i? Nej, inte fisk. Men jag menar fiskiga smaker. Fiskbuljong, fisk... Är det... Ja, du får fråga Jack. Ja, det är det jag gör. Nu ska vi se här. På 70-talet hade jag vita stövlar i plast där skaftet var som en strumpa. Just det är de jag menar, de här. De krabbstövlarna.
Så stack man ner foten i en matchande sko. Jaha, okej. Okay. Hur varmt svettar ni riset? Frågar jag Lotta. Ja, men typ full fart, men att vi vevar ofta. Så att om man bara låter det stå så bränner det fast. Men genom att ha trävslev eller liknande och liksom veva på så kan man liksom hålla sig igång på något sätt. För det är nog det som är, man vill ha det ganska liksom, nu har min ju blivit lite blöt här, men på den torra sidan så att det liksom skulle bränt fast om man lät det vara. Känns det, hon har ett favoritpar, svarta högklackade aerosols skor. Samma dag jag köpte dem, dansade jag hela kvällen i dem utan att få ont i fötterna. När de blev utslitna letade jag upp ett par begagnade exakt likadant på nätet som jag fortfarande har. Älskar dem. Fan, det verkar ju kanon alltså. Renate kan inte heller gå i helt platta skor. Inga högklackare längre heller. Palestinasjal, fårskinspäls och FNL-märke hörde till näbbstövluniformen i Göteborg. Ja, det får man det kan säga. Man säga. Jag var i Moskva och Kiev på språkresan 1982, säger Jack. Okej. Okay. Okay. På rysk språkresa? Alltså. Jamie Oliver förespråkar svetta, lök etc. på låg värme. Sen höj värmen när riset åker i. När det blivit blankt, ha i vin, sherry tills det ångar bort. Mm. Häll då i första buljongen och sänk värmen. Mm. Okej, okay. Jag sänker värmen lite. Renate håller med mig om att säga oputsade skor är helt oacceptabelt. Håller med om. Ett par Graningen-kängor kostar nästan 5000 kronor idag. Ja, men då håller de ju också i 5 år, Håkan, va? Mm. Det får man ju räkna av. Men det är ändå, tänk om man slarvar bort dem på vägen. Snabb buljong i tryckkokare, säger Jack. Wow, det var ju coolt. Det ska vi göra en annan gång. Maria till och med har riktiga kängor nu som ni älskar att vara ute och vandra i. Ja, det låter ju fantastiskt ju. Du och jag köpte duckfeets en gång. Ja, det var också mycket alltså, härligt faktiskt. Duckfeets är ju de här som är alltså, väldigt runda fram till. Förr så 70-talet. Stora liksom. Men de här progmänniskorna så fanns det också jordskor om ni kommer ihåg dem. De sluttade bakåt så här. De var också trubbiga. Men de sluttade bakåt. Alltså det var väldigt, väldigt konstigt. Men det var flera som hade sådana då som tyckte att det var riktigt gött att gå när det slutade så här. Men duckfeets är ju, det finns ju massa olika färger och sådär. Danska skor är det. Väldigt, väldigt breda fram till. Ja, och snygga lite rågummisula och så jättebreda fram. Jättesnygga. Och de finns liksom lite högre skaft och vanliga skor. Ja. De kanon. Är ju, alltså man mår ju fantastiskt. De ska köpa sådana igen. Ja, faktiskt. Fan, mina blåa duckfeets, de var fantastiska. Ja, alltså man mådde ju så bra i fötterna när man hade de här skorna faktiskt. Ska vi inte köpa oss på duckfeets i julklapp till varandra? Kanske det, ja. Det kan man göra på nätet, slipper man gå ut i affären. Ja, men det är så man måste göra det, för att de finns inte i några affärer. Så att duckfeet. Inte höga här heller, säger Anneli. Jag har ett par Mindelkängor. De står i klädkammaren, säger Renate. På tal om klackar, pumps, använde jag mycket när jag var yngre. När jag började på Sandhamnsgymnasiet 86 kom jag i kavaj, skjorta, slips, jeans och pumps. Oj! En klar kontrast till de plisserade kjolar och knytblusar jag mötte där. Men snart tinade kollegiet upp och lät mig sitta på någons stol. Mm. Ja, det där är alltså Gullbritt att komma in på. Alltså, det är ju för gött också, va? Fan, vad tufft. Men du var liksom lite Annie Hall då, som jag ser det, va? Att du hade slips och liksom det här på 70-talet. Det låter ju skitcoolt alltså. Ja, men så hade hon ju också bott i London. Ja, exakt. Man, är liksom, man kan alltid hemfalla åt det. Gullbritt var ju så himla tuff. Ja, men Gullbritt var ju så himla tuff alltid. Ja, ja. Nu ska vi se här. Näbb i Hamburg. Det fanns inte på kartan. Nej, kanske inte. Får man snua in på ökenkängor? Och dessa mockaskor är ju gudagåva. Ja. Kanske var främlingslegionens skor. Kallas för övrigt i England för brothel creepers. Inte så kul benämning, men så är det. Jag kan säga att jag köpte ett par sådana en gång på Amnesty, Johan. Och då stod det. Kommer du ihåg det, Peter? Det stod i skorna. Var de hade vandrat? Ja, dessa kängor har vandrat i. Om det var Sina i öknen. Eller om det var, alltså vad det var för någonting. Så, för den som lämnade ifrån sig dem hade väl samma kärlek till dem som du har, Johan, förmodligen.
Så att man hade verkligen talat om hur mycket man hade gått i de här. Ja, det var en vandringsbeskrivning på något sätt. Liksom. Ja, men det är intressant det här med att kvinnor och skor, det är någonting där. Jag har inte det längre, men jag har haft också en förbläss för det. Mm. Och män och whisky, jag vet inte varför, det verkar ju helt... Ja, men det, är ju, det tror jag är mer för att något ska vi väl samla på. Har du koll, Peter Bengtsson? Fråga Jack. Jag tror det. Ja, men jag har en fråga, Jack. Jag har nämligen rimmat min torskrygg. Härligt saltvatten. Hur fan... Men jag den ska du väl inte bredda om nu? Den får du väl steka vid sidan om? Eller? Jo, absolut. Men jag skulle vilja veta hur, när man har rimmat torskrygg, hur liksom anrimmar... Hur gör man om man liksom, när den har legat och dratt en timme i salt? Det ska bara tas upp och torkas av lite och stekas. Det är ju det att saltet har träckt in i fisken. Väl, Jack? Ja. Men torka, vad betyder torkas av i det här? Nej, men alltså det ska ju inte vara blöt. Nej, okej, just det. Så att om jag vad vet jag bara... Nej, men det är väl, då fattar jag. Det är inte, man ska inte torka bort salt, så att säga. Det är inte det det betyder. Utan det har ju träckt in i fisken, saltet. Oh. Nu säger Håkan att han kallade sina gråningekängor för 7-milastövlarna. Aha. Ja. Och så säger Eva Eriksson Godwin att mina barn födda på 70- och 80-talet hade gråningekängor med Helge Hansen sockar i. Helt perfekt. Alla årstider när man bodde på landet. Ja, absolut. Det låter ju som att då klarar man. Nu så tar vi vinet i risotton, inte i strupen. Aha! Bästa valet, Eva, säger Håkan. Du har väl också haft sådana? Du har haft sådana här Doc Martin-kängor och sånt där. Ja, det var de jag menade. Get the grip. Det var... Get the grip, ja. Och de var ju kanon på ett sätt. Alltså på det sättet att de höll ju för evigt. Alltså jag har mina fortfarande. De är lite för små. Så jag får inte riktigt i någon tjock socker i dem. Nej, du kan inte ha dem. Och sen så blir stålhättan ju gärna väldigt kall. Ja. Så har man liksom... det är ju en kamp mot dålig blodcirkulation. Men jag vet att många vill behålla dem där. Alltså det är så mycket minnen i de där skorna så att... Folk gör sig liksom inte, man ser ju väldigt sällan sådana second hand get the grip. Nej, just det. Utan även om man kan ha dem så vill man ändå inte göra sig med dem. Nej, men de är ju jättefina så liksom. Jag vet men, att min dotter Lotta, hon hade också ett par sådana. Doc Martens. Doc Martens kängor som hon till och med skrev en låt om och körde i sitt band. För att det liksom det är sån kärlek till den här typen av skor, va? Ja, skorna använder vi ju, whisken får man inte röra. Exakt. Exakt. Ja, säger Eva, Helge Hansen. Laxen, skölj av, säger han. Skölj av? Ja. Skor kan avgöra hela ens outfit. Jag önskar mig några laxskor som jag kan ha till mina kostymbyxor. Just det, Jossan, jag kan säga att jag har ju, det vet ni, jag har varit hos kungen. Men då tänkte jag så här, när jag ska till slottet, då får jag gå och köpa mig ett par laxskor. Och det gjorde jag faktiskt. Och det är de bekvämaste skor jag har. Så det är absolut inga skor som klämmer. Jättebra skor. Jättefina skor. Jag är väldigt glad för mina laxskor. Ja. Vi skulle på en fest och så gick jag in i massa olika affärer och sa hej, jag ska gå på en fest, jag vill vara han med skorna. Och till slut så blev det ett par... Hur mycket buljong till 4 deciliter ris ungefär, säger Lotta till, ja, hon frågar ju kanske, Jack. Kanske 7 eller 9 deciliter eller något sånt. Står liksom på paketet. Hon frågar Jack. Ja, såklart. Han säger 1 liter, bättre att ha för mycket. Just det. Men då har jag ett påstående här som jag tycker mig har upptäckt när det gäller risotton. Det är att jag har ju alltså det är lätt att överladda med lite för mycket buljong, alltså lite för stark buljong för att man tänker att nu jävlar ska det bli smak i den här. Och då blir det ganska salt och inte så gott. Ja, nej, det får det inte bli ju. Så det finns liksom en, och om det är för osmakigt, ja, då smakar det risgrönskröt. Ja, så men... det finns verkligen en balansfråga här på något sätt. Liksom. Kerstin, hon säger att hon kör vinet och bubblet i strupen och tar sherryn i risotton. Men nu har inte vi sherry, köpte inte vi det här om dagen? Ska vi inte? Nej, det gjorde vi inte. DM-skor var ju en klassiker. Vad är det nu igen då? Eller jag hade inga, men har hört liksom kärlek, precis som vi berättade om kärlek. DM-skor, jag vet inte vad det är för några. Jag har en jävla bra dag här. Snowjoggers. Kan du Ja, men jag kommer också ihåg de här, överhuvudtaget de här snöstövlarna som ibland var täckta med någon slags konstpäls. Som gick liksom upp till vården och så var det som en stor björnfot som folk gick omkring med. Det var inte så varken snyggt. Nej, men, eller... När man var liten, de där snowjoggers, det var som en dunjacka.
Ja, med, ja just det. Det var som en täckjacksko. Ja, men superpraktiska till barn på något vis ju. Men, nej, jag fryser hellre då. Jag tänkte smaksätta risotto med citron och dill. Blir det varmrökt lax till och räkor med krispig fänkål typ, säger Lotta. Det låter ju jättegott. Låter supergott, ja. Men, säger Kerstin också. Kan man då... om man vill att det ska bli lite dilligt, är det tidigt, för tidigt att slänga i det? Kommer det liksom bara förgås i den långkokspannan? Jag tänkte så här, lite vårlök och lite dill i fast i ett senare skede så det inte blir så där överkokt som allt annat är. Nej, precis ja. Lotta, hon har sina Docmartins från 98 kvar och använder dem. Just det. Kan sälja dem det till folk som vill ha färdigslitna. Men då kanske du ska lägga till att du har mellan 34 och 35 i skor. Så det är nog folk som köper skor till sina barn då, tror jag. För det är ingen av oss andra som har såna barnstorlekar. Margareta. Renate har aldrig gjort risotto. Vi kör en liten buljong till 4 dl ris, säger Eva också. Mm. Har en fråga härifrån. Ingen som har haft Jesus-sandaler. Yes, I have. Yes, I have. Och de kunde man ju snöra upp på benet och sen när man var lite extra tuff så kunde man ju fläta ner dem på själva sandalen. Då såg alla att det var en Jesus-sandal ändå. Aha. Eller så åkte man ner till Grekland och då köpte man sandaler utav de här skomakarna som satt ute på gatan. Sen gick man ut i Medelhavet och de blev blöta och sen hade man på sig dem och så formade de sig så himla fint runt foten. Efter foten. Va? Så man köpte ett par, tre par när man var där så man kunde ha sandaler sen resten av året. Det var gött. Jaha, Johan, DMDE-dokmaten. Okej. Okay. Okej, okay. Nu börjar jag förstå. Snowyoghurt. Ihjältrampade marsvin, säger Jack. Just det. Moonboots, just det. Ja, just det. Nu börjar just vi snacka. Det. Fredrik Davidsson är inne nu här. Moonboots, nej, där går gränsen, säger han åt det. Jag hade snöret bara ner. Ja, men Lena, det var ju därför man skulle fläta ner dem. Så man såg tuff ut. Alla visste man hade haft Jesus-sandaler, men man hade gjort konverterat dem till en vanlig sandal. Liksom. En vinfråga. Mm. Skulle man nu, nu har liksom kanske halva koket pågått här, skulle man nu kunna tillsätta lite nytt vin för att det skulle bli lite fräschare syra? Alltså jag tänker att den, liksom, att den bryts ner så mycket av att man håller på med den så länge. Vad tror ni om det? Att man liksom varvar det lite grann. Kan prata lite med Lotta och Jack och de här och Eva. Och lite fond så att det inte bara var den liksom fondsmaken. Kan jag nu liksom gå på min andra flaska matlagningsvin? Inte för mycket nu. Nej, men utan för lagom. Lotta, hon säger hon älskar Moonboots. Hade det för några år sedan. Haha, bara jag över 30 som hade det. Mm. Och det var väl också du som hade 34-35 skor. Så du kunde ju gå på barnhyllan. Nej, det är taskigt mot det. Nej, men vadå? Det var ju sant ju. Jo, det är ju... Hon köper ju ofta skor på barnavdelningen, det vet jag. Dr. Martins, exakt. Mm. Grym fotsvett i Moonboots, säger Fredrik Davidsson. säger Lotta... DM0, Dr. Martins. Vad betyder det? Dr. Martins 0. Är det en storlek eller? Jesuslatschen heter det på tyska, säger han åt det. Aha. Köpte ett par pälskragade kängor i Australien på 75-talet. Hade de fram till 2000-talet. Var inget vidare att gå i vilket fall, säger Håkan. Ja, men om man ska ha ett par skor i 25 år så kanske det är det som krävs, att de inte är för bekväma. För är de det, då kommer de ta slut snabbare. Ja, just det. Säger du nu, säger Lena. Nu säger jag, ja men det var jag kände ju inte dig då, Lena, när vi gick i Jesus-samtalen. Men du tittade väl runt och det fanns andra kompisar som... Nu säger Lotta så här, jag kommer vända ner det som det sista jag gör, alltså ötorna. Ja. Varför heter det myggjagare? Har det något med att jaga myggor att göra? Jag vet inte. Är det att man ska kunna spetsa en mygga på... Ja, jag tror det. För de är så himla spetsiga, va? Så att jag tror att man ska kunna spetsa myggor på dem. Som jag går i trasiga skor. Säg varför är det så? Säger Maria Tidon. Ja, för att de har haft dem jättelänge. 25 år. Det är en politisk fråga också. Mm, just det. Hur går det, Peter? Säger Jack. Jag tror, alltså det här... Hahaha, mamma, sluta, säger hon nu. Med den här skostorleken. Ja, men det är ju sant, Lotta. Vi kan lika väl redovisa det uppe. Jack, kan jag hälla i lite mer vin för att liksom blanda ut smaken så att det inte bara blir liksom saltfondssmak? Tell me, man. Nej, inte mer vin, säger Johan Engman. Amen. Inte mer vin. Jack kan säga så här nu, va? Mm. Risotton ska smekas fram. Man tycker du stressar för mycket, liksom. Jaha. Inte mer vin. Ronny fick tag i Dr. Martin-modell.
som engelska posten använder, brevbärarna alltså. Oj. Så sköna, ja, det förstår jag. Man ska springa. Mm. Nu går alla tonåringar i uggboots. Vad är det för någonting? Vad är nu uggboots? Vad är uggboots? Ingen som nämner Converse. Lotta, där, kommer du. Där kommer du in i bilden. Herregud, Converse. Nu, då är det ju en intressant sak som jag har tänkt på. Jag hörde en intervju med Lasse Kroné häromsistens. Och han, han hade ju liksom spelade trombon i Triple and Touch. De hade lite kostymer och frack eller så här, var lite snygga. Ja. Och han hade Converse. Och det var liksom... Det var liksom hans grej. Hans signum liksom. Ja, exakt. Ja. Och då på typ söndagsöppet på 90-talet. Ja, ja. Och liksom när han återberättade så tänkte jag liksom att det kan väl alla ha. Liksom det var så svårt att förstå att det kunde vara någon signum. Mm. Men var det så att Lasse Kroné och hans Converse, var det liksom ett... Bland de första, alltså i offentligheten så. Ja. För att han beskrev det så. Men var det så? Är det någon som har liksom en känsla för det? Idag är det ju många som, alltså... Vi såg ju på Rebecca, vår kompis som har den här näringslivsgalan nu. Hon satt ju i silverlamé-klänning och hade sneakers på sig. Jo, men det är ju ett jätte... Det är ju liksom det är också en protest mot att vi måste förstöra våra fötter. Ja. Och gå i de här jättesmåla skorna liksom. Mm, såklart. Det är inte nu jag ska börja berätta om en osteopat, va? Det kan bli mycket tjat om fötter då, tänker jag. Ska vi se här. Nej, det kan vi inte ta igen. Nej, det kan vi inte ta då. Ska vi se här. Jag är fotglad just nu. Var det inte... ska vi se här. Helt platta och ingen form. Och säger det var de sämsta skorna någonsin. Converse? Ja. Ja, det var ju också stenhård plastsula. Alltså, de är skitsnygga. Men de har ju inte duckfeetens liksom härlighet. Utan de är verkligen hårda. Så. Nej. Var det inte swingpjattarnas sko och myggjagare? Ja, det tror jag. Jo, det tror jag. Det tror jag. Det var det. Och de gled väl gott liksom på dans. Alltså de är ju lite... Lotta, hon säger det är svinbilligt för henne att köpa dojor för hon kan köpa på barnavdelningen. Just det. Nej, menade lika med inte noll. Hahaha. Okej. Okay. Jävligt mycket vevande nu och direkt servering. Converse använder jag fortfarande, säger Eva Eriksson Goodwin. Mm. I love Converse, säger Johan Engman. Mm. Ja, absolut. Ja, men det är ju, jag tror det här med Converse, jag tror det är laddat med lite rock'n'roll och lite andra grejer också, är det jo, inte men... att man har liksom... Pop och... Ja, alltså det blir liksom en annan, det står för mer än bara skon liksom. Men är det inte, jag tänker egentligen att både Dr. Martens skorna och Converse, det är liksom Hultsfredsfestivalen på något sätt. Kanske lite grann. Sådär liksom. Alltså för oss i en viss generation. Ja, och så tänker jag att de ska vara lite trasiga. Mm. Alltså det var vi som hade bonnatofflor för om man skulle gå ner dem så de var liksom bara 1 centimeter höga i träet. Det var livsfarligt att gå ut med dem. Ja, det där halka omkring med de här skorna utan sulor liksom. Men... Det där har jag så himla svårt att förstå hur det kunde vara något ballt. Det låter så himla yspyskt. På det liksom inte bra sättet. Kerstin säger, Converse kräver iläggssolor. Älskar mina, men har man inga solor är det alldeles för platta. Ja, precis. Ja, det är fan sjukt. Nu går jag ut och tar mig ett blås på cigarren, säger Jack. Nämen, nu hackar jag i lite vårlök i... Skrivits mycket skol... Eller? Skollåtar, just det. Men skor är ju någonting, alltså... Converse är rena döden för fötterna. Men man vill ju vara dödsfraktande när man är ung, Gullbritt, va? Man vill ju vara tuff, liksom. Hallå Vivi, handlade din man på Systembolaget igår och det blev fel på köpet för kassörskan råkade göra fel. Nej. Han var ju nu i en väldigt intern grej mellan Lotta och Vivi här, jag älskar det. Håller på med steg 3 i grånklädningen, säger jag, oj steg 3. Det måste vi kunna göra nu. Helt sant, säger Eva, jag vet inte om det är Converse. RDC i New York var först med märke och då var det Adidas. Sen kom även Queen. RDC, vad är det? Hjälp mig. Det låter som någon slags affär. Men jag har ingen aning. Converse, mardrömmen för en plattfot. Ja. Men har det stoppat mig? Nej. Det bästa var lite Echo-skor. Absolut, såklart det är. Men det måste men det ju också är det vara... alltid, så men säga. Echo har ju spottat upp sig och blivit lite snyggare nu, tycker jag. Förr var det mer sådär medicinska skor från Echo. Men är inte problemet för varumärket Echo är väl att det är just det bästa valet, så att säga. Alltså, man vet att det är liksom skitbra. Man vill lida lite liksom när man har skor. Ja, man vill vara tuff och snygg. Det är skitbra, liksom. Men man vill också vara lite man vill lida lite, ja.
Nu ska vi se. De försökte ta dubbelt betalt, säger Vivi. Aha. Vivi och Lotta, ni har kontakt. Bra, tack. Det råkade vara jag, säger Lotta. Okej. Kom på det nu när jag tänkte på efternamnet. Hälsa honom, förlåt. Bra, Lotta. Man ska stå för sina grejer, va? Vad är det som har hänt? Alltså, hon råkade ta dubbelt betalt från Filip? Ja. Fan också. Man fick bara ont i fötterna av... Det här är ett lokalt program, det får man ge det. Man fick bara ont i fötterna av utslitna träskor. Ja, men Håkan, det var ju inte det det handlade om. Det säger med Converse med. Det, man vill ju vara tuff ju. Aha. Bonnaträskor och nedslitna liksom. Det såg tufft ut, va? Men tufft på vilket ut. Sätt? Alltså, det låter ju som helt liksom... Vad var det för tuffhet ni gick på den tiden? Nej, men vi var ju inte så tuffa. Ah. Men man försökte ju vara tuff på lite olika sätt. Man gör så gott man kan. Kerstin, hon säger, efter regnåret 91 på Roskildefestivalen köpte jag ett par gummistövlar. Just det. 69 kronor på överskottslagret. De hade varit med på alla Roskildefestivaler sedan dess. Ja, tills jag slutade åka typ 2009. Och nu kör jag dem i trädgården när det är blött. Det låter som kvalitetsgummistövlar. Ja, exakt, ja. Och de håller fortfarande. Ja, är det inte, det här är ju faktiskt intressant. Gummistövlar, är det för att de inte är ute på så mycket asfalt? Utan att man har dem på de andra platserna som de kan hålla så länge. För det borde ju vara en jättemjuk jävla sko egentligen ju. Alltså gummistövlar, jag vet, blir det någonsin tufft ifall man inte har såna här jättegamla som är lite vita och luddiga på insidan så man kan vika ner skaften så det ser lite tufft ut. Carolina Vugglas när hon sjöng snälla, snälla, snälla och hade gummistövlar på sig. Ja, det var, jag kommer ihåg när seglarstövlarna kom. De var ju blå med vit sola. Och de gick ju nere på vaden långt ner. Man behöver inte ha sådana långa som går ända upp till knät. Utan... Nu ska vi se. Passar kläderna, spelade inte något priset något roll, säger Jack. Nu kommer Johan här. Run DMC. Alltså det är rappare och stilbildare, menade han liksom. Ja, du vet, jag är ju så lost i detta, Johan, vet jag. Nej, jag får välja helt själv, säger Eva. Går jag barfota? Ja, barnen skäms ofta när vi till exempel ska på Ikea och jag gick utan skor. Idag har jag dock skor när jag är ute bland folk. Kondomer i skor funkar också. Jack, du har så konstiga idéer här. Ja, men om de ska bli vattentäta, eller? Ah! Ja. Men alltså, skokondomer är pampuscher. Det körde jag mycket för när jag hade högklackat. Det fanns sådana liksom, för dammodell med man kunde ha klackskor i. Och sen så var det päls uppe på kanten. Och så hade man en snygg päls på sig och sånt när man gick på lite finare fester. Så pampuschen var lite designad? Ja, den var, alltså, den var, skulle gå som, samma som en högklackad sko. Ja. Rätt snygga faktiskt de. Trätofter för Ikea fötterna är absolut. Och så anklar man sig sådär så att man liksom slår träskorna i anken så det börjar blöda. Usch. Man slet ut trätofterna när man körde moped och sladdade. Exakt, det var det jag skulle komma till också, Håkan. Var att de här killarna där på gården där jag bodde, de körde ju sådana liksom crescent kompakt moped och sådär. Och så skulle man släpa liksom träskorna i och sådär. Nu hade ju inte jag någon moped och jag var ju lite yngre än dem och sådär. Mm. Men jag tyckte det så tufft. Det är därför du tyckte det var tufft. Tyckte det så tufft ut liksom. Ja. Det var ju det som var. Ja. Köpte ett par svindyra låga ekoskor. Hade dem på jobbet en gång. Tappade ena på vägen hem. Nej! Tappade på vägen hem. Hur då? Du kör ju bil. Vem är du? Lotta, du pratar med. Tappade du skon på vägen hem? Och sen var den för liten i storlek för man upptäckte inte den när man hade tappat den. Den var för liten. Ja, det var det konstigaste. Vika ner gummistövlarna var väl coolt på 80-talet. Ja, visst. Alltså, allting har sin tid. Är det någon som minns jordskor? Köpte Göteborg. Man trillade liksom bakåt. Exakt. Såna hade jag också. De var väldigt konstiga att gå i. Men jordskor, det är som en slags skorna att Harley Davidson på något sätt. Att de är så bak... Nej. Det var det inte, för att det var proggare som hade sådana. Jo, jag fattar, men jag menar att de har ett sånt långt styre så att säga. Lena, hon känner igen det här med att man sliter ner sina träskor, va? Okay. Hon tyckte det var tufft, hennes mamma tyckte inte det var så tufft. Nej, det är klart. Ja, just det. Det klampar och har sig och man ramlar och man glider och ja, det är... När jag gick i mellanstadiet var det modernt med röda gummistövlar med spetsig tå, exakt. De fanns i rött och de fanns också i gult. De var spetsiga så. Och så var det en gummistövel, rätt så hög. Jajamän, den kommer jag ihåg, vet du, Eva. Jajamän.
Hjälp, nu börjar min se ut som en gröt. Vad gör jag? Ja, men nu tror jag att man, nu gäller det liksom på något märkligt sätt att tajma att den blir färdigkokt med att inte hälla i för jävla mycket vätska. Nej. Nej. Utan Lotta, ingen mer vätska. Utan med. Den får inte bli, för blir den överkokt, då är det gröt. Då är det liksom jättetråkigt. Ja, nu får vi... men så nu måste du hålla vätskenivån låg på något vis. Ja. Vätskenivån låg. Och hitta liksom den rätta krämigheten i kombination med den rätta färdigheten. Ja. Damasker, absolut. Min före detta man och jag, vi var mycket i Berlin förr när det heter Västberlin. Ja, ni var mycket för damasker. Och då sydde jag damasker. Snygga till laxskor. Damasker med knappar på sidorna och hälla under skon. Jättesnyggt. Botiner, pampuscher. Botiner, ja. Pampuscher, ja. Botiner, det är ju lite mer liksom, där kan man ta en annan sko i, men pampuscher kan man ha det. Det har jag haft många, jag tycker det är jättefint. Pampuscher tycker jag är jättefint. Skor i hantverk, så mycket annat. Ja. Undrade mig ett par från Kavat förra året. Så nöjd. Tänk att de betalar av sig, absolut. Har klippt av en hur var det med träskoklack när jag blev skjutsad på cykel och körde in hälen i hjulet tidigt 80-tal. Det var tur det inte var tån eller något annat, Kerstin. Alltså klacken kan man ju liksom... Digilo, digilej, blå sko, walking in my shoes, these boots are made for walking, tjacka spiksko och listigt dra iväg. Ja just det, det finns en massa låtar om skor. För skor är viktigt för oss. Fötter är ju viktigt. Mm. Att de håller hela livet och inte blir utslitna liksom. Enda gången jag har blivit utkastad från Mårtenssons nattklubb var när jag, mina skor gick sönder och jag började dansa barfota. Det går inte, vet du. Men varför slänger de ut den för det? Jag tycker det låter ju superhärligt. Ja, Håkan hade ju nedvikta stövlar redan i slutet av 60-talet. Japp. Hade platådojor, säger Jack, på 70-talet. Cirka 10 cm klack, jag vet. Det jobbiga var ju också att sulan var liksom kanske 3-4 cm hög också. Ja, framsulan liksom. Ja, det var svårt det kom att gå. En, det kom en, någon slags modern variant av det som heter buffalosko på typ 90-talet som vissa som höll på med rave hade. Jaha, det var liksom de var... Jag är också liksom jättehöga i båda ändar. Men det var liksom nästan sneakers, va? Fast de var höga, ja, på något, fast mjuka liksom, skor liksom. Sneakers med otrolig sula på något sätt. Ja, så helt sjukt ut. Ja, just det. Vi hade ju också de här Playboy-skorna, om ni kommer ihåg dem, i mocka. Så de var så tjock sula hela vägen. De var platta också. Mm-hmm. De var väldigt fjädrande. Playboy-skor, ja. Mm-hmm. Smaka av grynen, säger Jack. Ja, det gör jag lite ibland här, tycker jag. Platåskor har aldrig kommit på Håkans fötter. Nej. Mm. Krämigt blev det av smör och parmesan på slutet, säger Eva. Ah, just det. Och man blir 10 cm längre med platåskor, det blir man verkligen. För att mina, våra är, nu är de liksom typ klara. Ja. Så det är kanske... Ja, det är typ klart där, ja, nu, tycker jag. Men vad händer där? Hällde du i allt vattnet också? Möjligen... Det ska ju inte hälla sig i något vatten, utan det är ju... Möjligen... Du koker svamp nu. Jag gör lite olika saker med svamp. På jättehög värme. Ja, men... Ja, okej. Okay. Ja, det är inte min mat här. Nej, det blir kanske svinor. Lägg mig inte i detta, men du kanske skulle överlåtit att steka svampen åt mig. Det skulle jag naturligtvis gjort. Så att jag tror att jag häller av lite. Många säger att man ska ta i det här vattnet som man har blött dem i. Men jag tycker inte man ska ha allt vattnet, för nu är den här svampen helt kokt här i. Ja, just det. Ja, men det blev... Men det... du har väl stekt sådana här svamp innan? Jo, du är väl inte helt tusen gånger, men jag har kanske, det kanske var därför jag föreslog att vi inte skulle ha torka svamp. För att du inte jag vet... kanske aldrig lyckas. Eller men vad är det med parmesan du ska ha, va? Ja, exakt. Men jag letar efter den. Ja, jag förstår det. Så det andra kan du lägga undan. Ja, men... Här har du den. Tack. Men man kan också ha lite feta hos dig. Det är faktiskt inte... Ja, jag tror vi behöver inte ha 150 ingredienser faktiskt. Okej. Okay. Jag tror inte det. Då slänger vi lite parmesan. Nej, jag kanske gör... Jag steker den här svampen sen efter vi är färdiga här. För det där tror jag inte ett dugg på. Nej, men jag går och springer väl och häller av den. Håll koll på det här. Det här nej, så... du, gör färdigt den här istället. Så den är... Är den färdig nu? Nej, alltså, nu ska vi ha i det här. Okej. Okay. Inte... Vi ska inte hamna i katastrofläge nu. Nej, inte alls. För jag kommer att rädda det sen. Ja. Exakt, det är ju det som inte händer. Va? Är inte svampen klar? Säger Jack. Bra
bra jobbat idag, säger Johan Engman. Ja. Ja, det var väl det tills det inte var det längre. Absolut. Ja, Playboy, säger Johan Engman. Gött. De är ju så mörkbruna i mocka och så den här tjocka lite räfflade liksom sidan på dem lite. Det finns fortfarande, jag har kollat upp det. Jag har tänkt faktiskt att jag ska köpa mig ett par Playboy-skor för jag tyckte de var väldigt fina. Playboy-skor, Lodenrock. Wow. Oj. Lodenrock. Vem ska du bli, en slags däckare? Kommer som Colombo. Så vi inte miss en plats, säger han. Jack. Vi sa väl att nästa gång blir det samma plats. Käka spikskor och dra iväg. Han undrar här, Håkan, det var Blomman som gjorde låten. Kanske, du får fråga i chatten. För jag kan inte detta. Fråga i chatten eller i kiosken. I kiosken, ja, som jag brukar säga. Lasse Wallingen kan säkert berätta det. Oj, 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 Peter. Det här som Jack beskriver. Att det ska liksom... Man ska smeka dem och hålla på. Jag tycker inte du gör det. Jag tycker du håller på med något helt annat nu. Varför tar du inte undan den för plattan lite? Nej, men jag håller ju på med den. Jag gillar väl att det pågår. Gör inte det? Ja, jag vet inte. Jag tycker du piskar den istället för smeker den faktiskt. Tycker du har en väldigt konstig stil idag. Ja, men du brukar stå där så kontemplativt och göra risotto på ett jättetrevligt vis. Ja, men det gör man ju till det skiter sig. Och då får man skynda sig. Det är väl det som är själva... Nej, jag tror inte... Den här rätten tror inte jag är en sån skynda sig rätt. Är det verkligen det? Ja, alltså... I vissa små moment är det om man inte kan liksom vet riktigt hur man gör när man missar en plats så bra och så. Just det. Missar en plats är ju en väldigt viktig grej. Ja. Tycker jag. Åh, vad stark värme du har på den här svampen. Ja, men det behövdes ju. Men nu när du räddar den får du göra hur du vill. Ja, jag tror nog att jag får... Jag är nog den som får gripa in, om ja, säger så. Det är det som är fina med det här. Sen stänger vi av kameran och då får Maggan gripa in. Så. Ska vi se här. Tallrikar fram. Känns som en superrisotto. Mm. Mm-hmm. Snörning. Kåts hette det väl. Hotpants idag, just det. Alltså det var ju mini, midi och maxi hade man ju liksom. Var det liksom, kläderna. Det har jag inte riktigt fattat. Var det längderna? Ja, det var längderna på Hur var på kjolarna eller byxorna. Så midi var ju på vaden och maxi var ju ner till fötterna. Och mini var ju en minikjol liksom. Ja. Vad är mise en place? Ja, det är, kan jag säga dig, att det man är gör när man före. Har hackat upp allt, ställt fram skålar, fixat, ordnat innan man börjar laga själva rätten. Då har man mise en place. Det är motsatsen till det här jag gör nu. Att ja, man... just det. Jag brukar förespråka mise en place. Jag tycker det är liksom, tycker det är en bra grej. Ja, naturligtvis. Jag brukar göra det, men det var ju Peter som skulle laga mat idag. Ja, men vi behöver väl inte liksom kasta mig till vargarna. Utan... Ja, men det är klart det är oren. Ja, det kommer en kommentar här. Det är lite oreda faktiskt. Det är det faktiskt, Peter. Jo, det är oreda faktiskt. Men som jag och Jack brukar säga, det ordnar sig. Vad mysigt ni har det. Tack. Underbart och vackert. Tack. Bosse Blomman Blomberg. Alldeles rätt. Just det här. Nu har de egna diskussioner här. Mm-hmm. Du, alltså, om man redan har förberett det, menar ju Håkan, så behöver man inte ha simultan kapacitet. Nej, och det har man ju inte. Så det ska man göra. Skaffa en mikroplan till osten och mera. Alltså, Jack kan ha lite olika... Jag har lite olika... Johan Engman säger att det funkar bra idag. Jag vet inte. Ja, men det gör. Det är inte en katastrof där. Det var bara att jag skyndade mig ett litet ögonblick. Det är... Nej, men du liksom, ska den inte bara lugna sig nu, den där? Jo, men nu då vill vi vill inte rädda att den bränner, va? Jag vet inte, ta väck den från plattan då. Ja, men det eller... är ju också smält osten. Så... Jo, men du kan väl du har stängt av plattan då, det är bra. Ja, det är bra. Nej. Ja, det är bra. Det är bra. Jo. Så att vad vi ska äta ikväll då, det är risotto. Mm. Lite grön sallad till. Ja. Lite härligt knaperstekt svamp som du nu har kokt på med här 20 minuter. Kokstekt svamp. Som jag nu fräser på här med lök. Ja. Och sen så ska vi väl ha lite då räkor till. Lite kräftor till som man kan skala och lägga i så de inte blir sega. Ja. Och sen så ska vi ha lite sån här vårlök som du ska sprinkla över den här risotton.
om en stund. Ja, jag har sprinklat i lite precis ganska nyligen också. Ja, du har gjort det. Så att den liksom är lite men den är väldigt fin, din risotto. Blank och fin är den. Kerstin säger, vad kör ni gärna för smaksättning på risotton? Jag har kycklingbuljong, sen är smakerna butternötpumpa, valnötter, pinjenötter, chiliflakes, korianderfrö, bacon och färsk salvia. Ja, det låter jättegott. Det låter så jävla gott så att man blir helt liksom... Men jag tror det var så Lotta, hon hade citron och dill och lite andra sådana, lax va? Skulle hon ha i sin, eller? Ja, jag tror det. Det var Så det är lite olika idag. Ja. Salsiccia och paprika. Men herregud så gott. Veva, skriker Johan Engman. Just det, exakt. Det var Johan. Han bara, nej nu står han där och läser bara. Ja, vad händer? Jag trodde, du hade ju den, eller? Men är den inte färdig nu liksom? Jo. Men nu, vi vill väl liksom att den ska, nu ska den ju liksom. Den håller på att gona ihop sig lite här. Vi slår ner den på ettan nu va? Ja. För du vet, här är långt kvar på svampen. Ja. Om du ska ha den lite knapig. Ja, men vi ska också steka fisken och sånt. Så det är bara, fan, det är lugnt. Ja. Den här kan ju liksom gå... Just det, du ska ju ha fisk till också. Det hade jag glömt. Det är ju det vi ska ha. Det är ju en fiskrätt, tror du eller? Det är en fiskrätt, ja. Just det. Oj, herregud vad mycket vi ska äta. Mm. Oh. Ja, nej men vi ska äta goda grejer ju. Titta. Oh. Och då ska vi... Ja. Jag tror så himla mycket på mandel till fisk. Tror du inte, för ja, men i det här så tror jag inte vi behöver det faktiskt. Ja, men allting är mjukt. Ja, men du har ju köpt sådana mandelspån. Du behöver nog inte hacka mandel. Nej, jag köpte inte mandelspån, jag köpte mandel. Ja, men vi har massa sådana här. Okej. Okay. Ja, då gör jag inte det här. Det är den här burken vi brukar kalla nötter. Okej. Vi har alltså en burk som heter nötter. Och i den har vi mandelspån. Du visste inte det? Nej. Du visste inte att vi hade en burk som hette nötter? Jo, men inte att det var mandelspån i den. Det var ju liksom inte... Mandel är en nöt ju. Jo. Kerstin älskar salsiccia. Om du blir för tjock kan du slå på lite varm buljong innan ni äter. Ja, men precis, exakt. Ja, det har vi här. Mm. Men du, har du kryddat den? Nej. Nej. Jag tror vi ställer risotton lite till sidan här. Risotto, knaperstekt svamp, lite sallad, lite räkor och lite kräftor. Det är det vi ska ha här. Okej. Okay. Ingrid Rolin. Älskade mina svarta skidkängor med snörning. Även mina vita konståkningskris. Kommer tagga fan. Ja, absolut. Jag hade också sådana. Spela hockey då jag var 13 år. Och killar som hade moped. De kunde ej fatta mig och en kompis. De sköt våra... Och att de puckar på våra smalben. Ja. Fy fan. Alltså det är så sjukt va? Gjorde det mycket ont. Vi hämtade andra och sen spelade vi igen. Fy fan. Jag kommer ihåg Marie, min kompis, när hon skulle snöra om sina skridskor och satt på isen. Och satt så här. Då kom det någon och åkte över hennes fingrar så här. Åh. Ja, de gick inte av men det var väl inte mer heller. Vad är det för konstiga skridskominnen ni har? Förr var det ju lite mer hardcore när man barn lekte och sådär vet du. Kerstin säger, nu säger Kerstin, var försiktig med saltet innan ni är klara och har haft i parmesanen. För du menar att parmesanen saltar upp det extra? Men du har inte saltat så mycket. Nej, jag har inte saltat någonting. Nej. För jag tänker att det är ju buljongen och parmesan, allt är ju salt. Alltså den är så blank och fin den här va? Och det är så snygg färg på den. Johan Engman, får aldrig sluta veva innan servering. Det är det som är det svåra att klocka. Vi får börja det lite sen igen. För vi har lite andra moment. Den är supergod, Peter. Supergod risotto är det. Mm. Lite crunch i mitten. Blank. Krämig. Jättegod var den. Du är väldigt snäll mot mig nu. Nej, jag säger, hade det inte varit det så hade jag sagt det också, det vet du. Tror du? Ja, det hade jag. Jo, det hade jag. De känner mig. Det kändes ju som att det här blir väldigt bra. Nu ska vi bara göra en, liksom, en lyckad fiskstekning här. Det kan vi göra sen. Mm, det kommer bli kanon. Jag tror vi börjar närma oss. Ja, vi har ju redan närmat oss slutet här nu. Herregud, slutet är närmat. Mm. Är det något du vill säga till vår kära vänner här? Ja, vad ska jag säga? Jag Jack skriker, skål Peter Bengtsson! Jaha, jag då, Jack? Jo, men han menar ju det också. Han var mer glad att det gick. Liksom. Att det funkade. Han litar på mitt omdöme där med risotton, eller? Eva-Lena har ätit krabba idag, nykokt. Det var fan vad gott det lät alltså. Vad gott. När Peter gick i skola och jobbade och så där i Göteborg så åkte han till Feskekyrka. Då hade han med sig en sån kokt krabba hemma. Gott det var. Ja. Man kunde stå vid diskbänken och bara äta krabba. Liksom. En gång lagade jag krabba till dig och en kompis då, när ni hade jobbat hela dagen. Och jag trodde liksom att det skulle bli en rätt.
Det var jättebra. Men de du köpte i fiskekyrkan, de var ju såna stora. De ja. Vi fick då, det var en halv sån här. Ja, det var inte grann. Efter en dags arbete. Ja, det var tack. Inte bra. En gång vi, köpte vi, levande hummer, det var en annan dramatisk historia. Den kan vi berätta en annan gång. Men vi tänkte ju så här liksom att, ja, vi har jobbat flera dagar. Det här är förrätten, vad blev det sen? Peter bara, ja, det var bara detta. Okej. Ja, det blev någon slags budpizza här på. Det var inte kungen. Nej. Kära vänner, nu, alla säger supergulliga saker här nu och er. Ja. Önskar oss smaklig spis och gratta oss och tacka för hjärtan. Gratta oss? Ja, att det gick. Och jag vill tacka för det, att ni grattade. Ja, idag gick det bra faktiskt. Ja, det är väldigt gott det här som vi ska äta. Det kan jag säga. Så det vi kan konstatera är att om jag bara får laga en rätt kanske 100 gånger innan, då kommer jag klara det. Du övade ju rätt mycket inför halv åtta hos mig vad det gäller risotto. Exakt. Nästa gång så har jag förstått det som att vi ska göra dumplings, va? Ja, det ska väl, och då är det dagen efter julafton ju. Typ. Juldagen. Dumplings. Då har vi nog ätit lite lutfisk innan på dagen. Ska vi göra dumplings på kvällen? Blir gött. Ja, det kan nog men där har jag... Det, och då, jag... För det här är Kerstin som har bestämt. Att ja. Då blir det dumplings och då får man göra sin egen smaksättning, va? Ja, det får man göra. Så att, och det är verkligen så, each to its own. Alltså bara lycka till oss alla. Vi får jag kan avslöja redan nu att vi kommer åka till asiatiska affären och köpa degen faktiskt. Färdig. För att vi, det är för svårt. Ja, men vi kommer att göra goda fyllningar. Och sen kommer vi nog inte att ånga eller stima våra. Utan vi kommer att fritera dem. Det är ja, ju smaksak. Om det är rispapper så är det gott som fan tycker du. Nej, det är inte rispapper. Det är vanlig deg. Precis som en vanlig dumpling. Ska vi inte göra i rispapper? Eller är det för... Nu gör vi dem färdiga. För att, ska vi stå här... Dumplings slash vårrullar på något sätt? Ja, rullar. Du kan nu göra det. Jag gör dumpling så gör du sådana. Okej. Okay. Vietnamesiska rullar, för att det är som upplagt för att snava på målsnöret. Johan Engman säger, gud vad kul, ni håller inte upp. Nej, för fan, klart vi inte håller upp. Snälla Johan Engman, vi håller aldrig upp. Vi kör radiokåkan på julafton och på nyårsafton. Ja, det är livesändning på julafton, så kommer vi kanon, liksom, nu bara kör vi. Vi har livesändning på nyårsafton från radiokåkan. Ni kan gå in klockan 5 på julafton. Och fira med oss och de andra som är där, ja, i studion. Ni kan också slippa om ni tycker det är för tjockt. Om ni tycker att vi är, nu har vi fått nog av de här två tokingarna. Då behöver ni inte titta. Men om ni vill titta, då är vi där på julafton. Och då kan vi liksom, då skojar vi loss, vet du. Vi håller aldrig uppe. Magan Ek, du är en ljuvlig person. Ni, alla kära härliga personer. Fan vad ni är fina. Skål, säger tack vi till er nu. Ja. Och nu är det snart jul. Vi ses ju imorgon igen. Och vi ses på fjärde advent och vi har adventsfika på Zoom. Vi har liksom, vi kör på nu bara. Vi umgås så mycket vi kan nu, va? Vi gör vad vi, allt vad vi pallar bara. Ja, det gör vi. Fan vad ni är goda. Toppen, tack för allt. Vad härligt. Ha så jävligt ikväll. Hälsa Christian Lok och Fredrik Lindström och alla de andra. Just det, det är på spåret. Det måste man ju se sen. Ja. Ha det bra. Skål. Hej. Hej. Och då ska jag bara stänga av här borta. Du måste ju stänga av, ja. Kerstin, jag kommer också köra färdig dumplingsteg. Tack för det. Härliga ni och härliga du, Vivi. Och skål och tack alla. Vad kul. Vad kul att vi kan träffas här. Hej. Var sitter den knappen nu då?